Nous bénissons ton nom car tu es puissant, puis tu es majesté. ditt namn för att du är mäktig och du är majestät. Le Dieu de toute suffisance. Gud som räcker till allting. Bénis notre deuxième séance. Välsigna våran andra omgång. Sois notre Père et que nous demeurons tes propres enfants. Var vår fader och må vi förbli dina barn. Seigneur, bénis ton peuple quand ils seront devant ta présence. Välsigna ditt folk när de ska vara inför ditt ansikte. Ouvre le ciel en notre faveur. Öppna himlens portar till vår favör. Ouvre des grandes portes parce que tu écoutes la prière. Öppna de stora portar för att du bönhör. Seigneur, pendant ce soir, que nos prières soient exaucées. Herre, under kvällen må våra bön vara bönhörda. Et que nous voyons ta gloire au son de nos vies. Må vi se din härlighet Dans le över nom våra de liv. Jésus de gloire. I Jesu namn Nous avons prié ainsi. har vi bett. Amen. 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 Tack Jesus. Lovsång ska leda oss och vi ska La chorale va nous diriger som vi gör, vi ska be samtidigt också. et nous allons aussi prier au même moment. När de sjunger, om du känner att du vill komma inför Guds ansiktet, du kan bara börja be också. Quand ils sont en train de chanter, si tu veux te rapprocher devant la présence de Dieu, tu peux aussi commencer Du à kan prier. säga någonting till Gud. Tu peux dire quelque chose à ton Dieu Åh Gud, kommer att välsigna et oss. Dieu va nous bénir. Gud välsigna er. Dieu vous bénisse. Jésus. Är ni trötta? Är ni trötta? Nej. Är ni trötta? Nej, Yes. ja. Vi kan resa upp tillsammans. Vi ska börja med en låt som heter Tikangai na Yembelayo. Alltså det betyder att vi tackar Gud för allting han har gjort för oss. För allt, för livet, för kärlek. Tikangai na komisa yo, tikangai na sanjola yo, tikangai na tombola yo, tikangai na pambola yo, tikangai na yembela yo. Kombola yo masiananga, ezana mopanga monene ya kokwisa satana. Kombona yo masiana ngai izana nzeti ya pio nafanda na kimia na komba libota na bikite na komba fami na bigite na biki na kombona Yesu vraiment bakomelinga bakisia pharmacie melobiko epesa melite kombona Yesu nde libiki nanga na kombo ya papa na bikite na kombo mama na bikite na biki na kombo na Yesu. C'est alléluia, c'est alléluia, c'est Jésus levé, Jésus levé. Elika kimya esengo Elika kimya chantons encore esengo Elika kimya
toyembela yo. Amen. Bajelu likolo babeti mololo makasi. Nase biso tobeti maboko. Yonde yo bongi na lokumu. Amen. Tobakisi mololo tobentela Yesu. Abongi na lokumu masia. Alléluia papa. Amen. Obineli Yesu obeti na mololo songi. Alléluia papa. Alléluia papa. Amen. Obeti maboko olobi amene makasi. Alléluia Jésus. Alléluia papa. Amen. Papa na bongisi mesa nanga lelo. Nalingi na lesa yo. Masanjo ya motema nanga. Amen. Papa atofanda kina kitina yo. Soko yo kinga ina sanjoli. Otelemi yo yamba yango. Amen. Yaya tasoki yo moninga na bitumba. Say alléluia. Alléluia. Say alléluia. Jesus leve. Soki yo moninga na bitumba. Oye otelemi. Oza kozela na longa Yesu. Amen. Bolingo otalisa biso nde eleki nyonso. Yango biso toyembeli yo. Yango biso tokumisi yo. Amen. Tozoyembela yo lelo po yo nde olonga liwa. Olonga masumu nyonso. Yango toyembeli yo. Amen. Siko abina. Debitida, dancer. This can dance for good. Dance. Hallelujah. Toyemi, esengo, elika, esengo, puna Yesu, elika, encore une fois, esengo, elika, elika, basantwe. Alléluia. Poussons des cris de joie l'honneur de Jésus. Unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kushangiliwa, unastahili kushangiliwa, unastahili kushangiliwa, unastahili Baba. Oh Baba, Baba, kushangiliwa, unastahili. Oh Baba, kushangiliwa, unastahili. Oh, unastahili pokea sifa, unastahili pokea sifa, unastahili pokea sifa, unastahili Baba, unastahili pokea sifa, unastahili Baba, unastahili pokea sifa, unastahili pokea sifa, unastahili Baba, unastahili pokea sifa, unastahili
unastahili pokea sifa, unastahili unastahili pokea sifa, unastahili Baba, unastahili pokea sifa, unastahili unastahili pokea sifa, unastahili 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 Baba, unastahili pokea sifa, unastahili Abina, adasa, abina, adasa. Tobeti milolo. Yesu azana bomoi. Hallelujah. Nakati na tabu mina kuita, wakati ya mateso mina kuita, ninashuka kwako Baba, uko Mungu wa mapendo, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe, oh Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe Baba, mfalme kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mapendo, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe Baba, Baba hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe El Shaddai, jina lako Emanuela, jina lako Elohima, hakuna Mungu kama wewe Baba, mfalme kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna oh Baba wa baraka, hakuna kama wewe Baba wa baraka, hakuna Mungu kama wewe Baba, mfalme
Allez, simba moto na droite. Allez, simba moto na gauche. Allez, simba moto na droite. Jusqu'à go Flamotte. Flamotte. Tokobina, binela Yesu. Binela Yesu. Tokobina, abinela Yesu. Binela Yesu. Tokobina, binela Yesu. Jusqu'à go. Jusqu'à bas qualité. Tokobo. Bin, abinela Yesu. Binela Yesu. Binela Yesu. Todo simba motema. Simba motema. Toke. Simba motema. Bina. Oko bina lana. Abina. Simba motema. Ozo kita nango. Toke. Kita. Allez kita. Kita. Oko binela nani, tozo binela Yesu, abonga nango. Oko binela nani, tozo binela Yesu, abonga nango. Oko binela nani, tozo binela Yesu, abonga nango. Simba moto na gauche. Allez, simba moto na droite. Allez, simba moto na gauche. Allez, simba moto na droite. Simba motema. 1, 2, 3, go. Simba motema. Allez, simba motema. Allez, simba motema. Kita. Tombola. Obiso to tomboli nyoka mota koyo na mabota nyos tikaye. Tika. Shula tomwami. Tika. Shula tomwami. Nalibota na yo. Shula tomwami. Alo mole. Obiso to tomboli nyoka mota koyo na mabota nyos tika Yesu atombwama. Tika Yesu atombwama. Ale to nalibota na yo. Shula tomwami. Nabo moyi na yo. Yesu liboso na sima na droite na gauche bakoyoka sango kweti kwe. Yesu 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 Timbalelo lwai tulomba luseba na betu. Timbalelo lwai tulomba luseba na betu. Yekelekele. Yekelekele. Chukachi. Timbalelo lwai tulomba luseba na betu. Hallelujah. Wow.
Wow. Gud välsigna er. Dieu vous bénisse. Jag saknar ord att säga. Je manque de mots à dire. Men jag säger bara Gud Je välsigna dis que er. Dieu vous bénisse. Amen. Amen. Acclamons très fortement pour la gloire de Dieu. Acclamons très fortement. Vi klappar för Guds ära. Vi klappar för Guds ära. Applaudissez pour la gloire de Dieu. Applaudissez. Klappa, klappa för Guds ära. Tack Jesus. Imponerad också där. Kan du spela lite grann? Spela till. Amen. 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 Gud är stor. Dieu est grand. Han är vår Gud, han är vår Il est fader. notre Dieu, il est notre Père. Pastor Pedro ska tala nu. Pasteur Pedro va parler. Pastor Pedro kommer från Belgien Pasteur Pedro vient de la Belgique. och han är tillsammans med oss här. Il est avec nous aujourd'hui. I några veckor tillbaka jag predikade i hans församling Ça fait quelques semaines passées, j'étais dans son église och det var så bra. et c'était très bien I Brussel à Bruxelles. och Guds nåd där. Et la grâce de Dieu. Och han är här i mitt bland oss Et idag il est ici parmi nous aujourd'hui och han ska tala et il va parler i Jesu namn. au nom de Jésus. Jag ska välkomna pastor Pedro Je vais inviter le pasteur Pedro. och vi ska klappa. Amen. Je suis encore très content de me retrouver au-devant de vous. Jag är väldigt glad att befinna mig framför er. Mon précédent intervenant, Och hon som står bredvid mig ska tolka. le pasteur Stani particulièrement, Okej, min kännare pastor Stani, som har gått före mig, m'a vraiment ébloui. han har verkligen förbluffat mig. Alléluia. Amen. Moi, j'aime lorsqu'on parle de la prière. Jag vet när man talar om bön. Et puis, Jag gillar det. pendant qu'il était en train de parler, När han talade, il veut que je dise Amen. han vill att jag skulle säga amen. Moi, je veux qu'il continue. Och jag vill att han ska fortsätta. Donc, il doit vraiment venir en Belgique. Han måste verkligen komma till Belgien. Comme ça, on ne va pas lui donner 15 minutes. Så On att va lui donner 5 heures. vi ska göra honom inte 15 minuter, vi ska göra honom 5 timmar. J'ai beaucoup aimé. Jag har älskat det verkligen när han Vraiment, que pratade. Dieu te bénisse, Gud pasteur. välsigna dig verkligen, pastor. Alléluia. Amen. Amen. Je ne sais pas si j'ai combien de minutes, Jag vet inte hur många minuter jag har fått på mig. mais moi, je suis venu travailler. Men jag har kommit för att jobba. Vous savez, Ni vet, ça fait maintenant presque 27 ans qu'on est dans le ministère. det är snart 27 år som jag har jobbat för Gud. Et c'est beaucoup pour Dieu. Och det är mycket för Gud. Et si je suis là, Och om jag är här framför er, je suis venu pour travailler, jag har kommit för att arbeta. pour faire l'œuvre de mon Père. För att göra min Guds verk. Et j'aimerais qu'avant que je puisse sortir de ce lieu, Och jag skulle vilja innan jag lämnar den här gudstjänsten, qu'on puisse dire, on était parti quelque part pour chercher la face du Seigneur. att man ska komma ihåg att man var någonstans och sökte Guds ansikte. Et Dieu nous a répondu. Och Gud har svarat oss. La prière ne sert à rien. Bön är inte nödvändigt. Comme, hein. Reste là. Stanna här. Okej. Tu as peur. Non, j'ai pas peur. Je ne veux pas te bouffer. Hein. Non. Reste là. Stanna där. La prière Bön n'a pas de valeur si elle n'est pas exaucée. har inget värde om inte den har blivit bönhörd. La force de la prière est même dans l'exaucement. Styrkan av bönen finns i besvarelsen, alltså svaret man får. Mais l'exaucement Men besvaret, eller svaret, se concrétise den konkretiserar sig lorsque nous vivons när man lever l'accomplissement i förverkligandet.
Amen. Alléluia. Amen. J'ai besoin de travailler. Jag behöver arbeta. Mais je ne sais pas combien de minutes qu'on me donne. Men jag vet inte hur många minuter jag får på mig. Oh, les temps de la prophétie, oh non, il y a quelqu'un là, ici. Ça, c'est déjà des révolus. Ça, c'est... Tid av profetia, att man ser det någon... Nej, det är några... Maintenant, là, si c'est la prophétie, on doit venir là, on te prend comme ça. Maman, tu sais, hier, tu as mangé le fombois. Nu Et när det le är foufou. profetia, man ska komma till tag till det och Tu berätta vois, för det ça, du c'est gjorde là, igår. hein? On te parle de ta victoire. Då talar man om ditt liv till Et dig. Dieu est capable de faire ça. Gud, han är kapabel att göra det. Alléluia. Amen. Comme aujourd'hui, Dieu va donner beaucoup de personnes Som pendant idag, ces séminaires des enfants. Gud kommer att ge till flera personer under denna seminarium, även barn. Parce que cet enfant, Det här barnet, c'est une prophétie de Dieu. det här är en Guds profetia. Amen. Tu n'as pas de yeux pour voir, Du har inte ögon för att se, mais elle est là tout le temps, revenir, elle monte. men hon kommer tillbaka hela tiden. Mais ce n'est pas seulement ça. Men det är inte bara det. Elle est en train de crier pour sa famille. Hon håller på och skriker för sin familj. Vous voyez, je n'ai pas besoin d'entrer dans sa maison, Vi säger, jag behöver inte gå i hennes hus. mais sa famille a besoin d'une intervention de Dieu. Men hennes familj behöver en intervention från Gud. Ils ont besoin d'une intervention de Dieu. De behöver en intervention från Gud. Il y a des pleurs, Det finns gråt. il y a de manque. Det finns saknad. Ils n'arrivent pas à s'en sortir. De klarar inte sig. Où sont ses parents? Var är barnets föräldrar? Rien. Kom. Dis, ça commence. Säg det börjar. Dis avec moi, ça commence. Säg med mig det börjar. Je suis venu travailler. Jag har kommit för att arbeta, sa jag. Ça va? Är det Non, bra? ça va pas. Oj, ça va. Ça va pas. Nej, det går inte bra. Alléluia. Amen. Quand ça va pas, ça va pas. Nej, när det inte går bra, då går det inte bra. Ça va? Går det bra? Ta vie, Ditt liv? comment ça se passe? Hur det går för dig i ditt liv alltså. C'est difficile. Est-ce que c'est moi qui a dit ça? C'est difficile. C'est moi qui a dit ça. Är det jag som har sagt det? Est-ce que je le connais? Känner jag till honom? Det är hans dotter. C'est sa fille qui est venue pleurer. Det är hans dotter som kom. Mais Rätt. si tu as les yeux, Om du har ögon, tu peux voir. du kan se. Mais si tu n'as pas de Men om yeux, du inte har ögon, tu ne peux pas voir ce que cet enfant est en train de faire. då ser inte du vad det där barnet Tu vas le gör. voir seulement jouer, Du ser bara barnet tu le prends, leker. tu le jettes. Du tar och du vill kasta dem bort. Mais l'enfant portait les cris de son père. Men barnet bar sin fars gråt. Bon, écoute maintenant le prophète. Okej, lyssna nu till Dis, profetian. j'écoute le prophète. Säg jag lyssnar till profeten nu. Tu crois en Dieu? Tror du på Gud? Tu crois en Christ? Oui. Tror du på Kristus? Bon, Oui. on est le quantième aujourd'hui. Vilket datum är det idag? Vilket datum är det idag? Le 25? Le 25. Den 25? Ok. Okej. Ok. Mon Dieu travaille avec les chiffres 3. Min Gud arbetar med siffra 3. Je vois, il y a plusieurs situations. Jag ser olika situationer. Il y a des situations administratives, Det finns situationer, administrativa il y a situationer. des situations financières, Det finns finansiella situationer. mais tout se repose dans l'administration. Men allting hör till administrationen. Et ça va être débloqué. Och det kommer att vara befriad. Dans les 3 mois qui suivent, I de 3 månader som följer, mon Dieu à moi, min Gud, qui s'appelle le Dieu de miracles, som heter miraklens Gud, ça va commencer avec une lettre. Ça va venir det börjar med ett brev. dans les 2 mois. Det ska komma de följande 2 Et månaderna. le mois qui suit, Och månaden som tu vas följer voir, efter tout det, ça sera complet. då ska du se att allting ska bli komplett. Que Dieu te bénisse. Gud välsigna dig. Men Vous savez, ni vet, on ne joue pas avec les choses de Dieu. man leker inte med Guds saker. Loin de moi, envie de me faire voir. Långt från mig det Yes. som att vilja synas.
So Kiminga Susuna, prophétisez-le. Om du flyr från mig och ska profetera för dig. Les choses de Dieu Guds saker, passent par des signes. det går igenom olika tecken. Est-ce que vous êtes avec moi? Är ni med mig? Ah, je vous sens froid là. Jag känner att ni är kalla. Alléluia. Ah, vous voyez, hein? Alléluia. Amen. Est-ce que c'est la même personne d'hier ou bien c'est Är une det autre samma personne? person från igår eller är det några andra? Non, c'est la même personne. Nej, det är samma person. Mon ministère, c'est un ministère prophétique. Mitt Guds verk, det är ett profetiskt Guds verk. Mais il est arrivé un moment où je Kallelse. travaillais beaucoup dans la prophétie. Je vis que les gens commençaient à me donner l'honneur de Dieu. Det fanns stund jag pratade så mycket profetia att jag såg att människor började ge Et mig beaucoup Guds de gens ära. n'arrivaient plus à prier. Ils venaient plus pour prendre la prophétie puis partir. Och människor de bad inte längre. De kom till mig för att ta emot profetian och lämnade. Alors je dis au Seigneur, Så Seigneur, jag sa till Herren, Herre, vaut mieux travailler plus dans bättre l'enseignement. att jobba mer i undervisningen. Et ça nuit beaucoup de gens. Och det gjorde folk lite Je peux störda. commencer là et Jag puis kan börja terminer jusque là. där och sluta där. C'est seulement vous qui me donnez le temps. Det är bara ni som ger mig Je peux tiden. commencer, je pars sur le Jag kan börja här, jag talar. pan. Så. Quand j'entre 2 fois le jour dans mon église, je me mets seulement assis. Je commence à appeler chaque Många gånger i personne. min församling, jag sätter mig bara parle. ner. Jag bara kallar på folk, jag Je börjar parle, tala. je Jag parle, je talar, jag parle, je talar. parle. Jag Mais talar. aujourd'hui, c'est pas ça. Men idag det är inte det. Aujourd'hui, c'est la prière. Idag är det bön. Mais Amen. je vais faire les services aussi. Men jag ska också göra olika J'aime tjänster. les services de Dieu. Jag gillar Guds verk. Amen. Alléluia. Amen. Mais avant de parler, Men innan jag ska tala, je veux qu'on chante Il est le roi. Je sais que vous êtes jag déjà vill att ni dedans. ska sjunga att han är kung. Jag Je vet att sais ni que är vous redan êtes déjà där. dedans. Jag Vous, vet vous att ni är attendez redan que je inne. continue. Ni bara väntar att jag ska fortsätta nu. Mais j'aime chanter Il est le roi. Men jag gillar att sjunga att han är kung. Il est le roi, Det- de roi, Han är le konungarnas Seigneur konung. de... Herrarnas herre. Hans namn är Jesus. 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 Ja. Han är kung. Han är kung, konungarnas Seigneur konung. des Seigneurs, son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi, le roi, le Seigneur des Seigneurs, son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh. Écoutez-moi, laissez-moi vous dire une chose. Laissez-moi vous dire une chose. Men säger till er en sak. On parle de roi de roi. Han talar om konungarnas Vous savez, konung. moi j'habite au royaume. Jag bor i ett kungadöme. Alléluia. Lorsque notre roi passe, När vår konung går bien förbi, aimé, les voitures s'arrêtent. bilar brukar stanna, bröder och Personne ne systrar. reste assis. Ingen sitter kvar. Alors, est-ce que tu peux faire quelque chose Kan du verkligen göra Est-ce que tu någonting? peux bouger Kan du röra pour på montrer dig le lite? roi de roi? Konungarnas konung. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je veux voir que tu puisses montrer qu'il est le roi. Jag vill se att ni ska visa att han är Que tu konung. sors là. Att du ska gå där Que tu borta. prends ta panne, tu le fais. Du tar kanske din tyggstycke, du rullar det. Écoutez-moi, Lyssna på mig. Dieu habite dans la célébration, Gud han bor mitt ibland dans les firande. louanges. I lovsången. Et laisse-moi te dire, Och låt mig säga till dig. sa nuée est là. Hans La manière dont tu vas les célébrer, Sättet du ska lov. c'est la manière dont il va te bénir. Det är sättet han kommer att välsigna Non, dig je på. n'entends pas les amens. Nej, jag hör inte amen. La manière dont tu vas les célébrer, Sättet du ska fira c'est la honom. manière dont il va te Det är bénir. sättet han kommer att välsigna Alors je dig. t'observe maintenant. Okej, se vad som händer nu. Oh, il est le roi des rois, Seigneur, Seigneur, son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi des rois, le Seigneur, Seigneur, son nom c'est qui? Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi des rois,
Seigneur des, son nom c'est qui? Jésus, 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 Jésus. Encore il est le roi. Il est le roi. Le roi. Le Seigneur. Son nom c'est qui? Jésus, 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 Jésus. Hallelujah! Hey! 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 Fandanalo, umelase, yaya fandanalo, hey, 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 umelase, yaya fandanalo, hey, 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 umelase, yaya fandanalo, hey, hey, umelase, yama masusu azalite, fandana, hey, hey, umelase, chovota kutute, election kutute, nangwene na lola, chovota, election, nangwene na lola, yaya fanana yo, fanana, hey, umelase, yaya fanana yo, hey, hey, umelase kona seko. Acclamons très fort le Vi Seigneur. klappar för Herren. Non, tu n'acclames pas. Acclamons très fort le Seigneur. Klappa för Herren, klappa för Herren. Ok. Je vais prier. Jag ska be. Saint-Esprit, Heligande, merci. tack. Merci Tack de nous avoir sélectionnés för att du har utvalt oss pour cet après-midi. för denna eftermiddag. Tu sais que je t'aime. Du vet att jag älskar dig. Tu le sais. Du vet det. Tu sais compter Du kan räkna chaque mot de mon cœur. alla ord i mitt hjärta. Tu sais compter, Du kan räkna, tu sais lire, du kan läsa, tu sais voir du kan se les cris de ces cœurs. skrik som finns i hjärtan. Merci Tack pour cela. för det. Mais nous avons besoin de toi Vi behöver dig d'une manière particulière. på ett särskilt sätt. Pour chaque personne qui est dans ce lieu. För var och en som är på denna plats. Saint-Esprit de Dieu, Heligande, viens nous Gud. visiter. kom och besök oss. Pas pour que nous puissions tomber et nous relever Inte för att vi ska falla et ne rien voir. och inte se någonting. Nous voulons ta plénitude. Vi vill ha din fullkomlighet. Cette plénitude Fullkomligheten qui ôte le fardeau, som tar bort bördor, qui élève, som upphöjer, qui remplit de l'onction de la prière som fyller med et de smörjelsen la av bön puissance du miracle. och Guds kraft eller miraklets Cette kraft. onction qui Smörjelsen som sélectionne utväljer le ministère olika Guds verk, et les tjänst, envoie. och sänder dem. Que cette onction soit dans ce lieu maintenant. Och smörjelsen vara på denna plats. Au nom de Jésus. I Jesu namn. Amen. Amen. Bon, Okej. il me reste combien de minutes? Hur många minuter har jag kvar nu? Parce que vous savez, on est en Europe. Så ni vet att vi är i Europa. 15 minutes. 15 minuter. Bon, prenons le livre de AG.
Då tar vi Nous allons lire à partir On du laisse premier elle. verset. Ag. C'est avant Habakkuk, Sophonie. okej. Agea, okej. Ok, nous lisons à partir du premier verset. J'ai besoin d'un bon lecteur qui peut nous lire en français. Je pas mes lunettes avec moi, s'il vous plaît. Jag behöver någon som kan läsa på franska. Tu lis à partir du premier verset. Hagge, Nous allons descendre jusqu'au verset chapitre 1. kapitel 1. Nous allons les lire du premier jusqu'au verset 11. Vi läser från 1 till 11. Alltså Est-ce que Hagea. nous pouvons nous lever pour lire la parole de Dieu? Kan vi ställa oss upp när vi läser Vous Guds savez, dans ord? l'église catholique, Ni läser på den katolska une kyrkan. chose que j'aime En sak som jag tycker om dans cette église, i den församlingen. lorsqu'on veut lire la parole, När man vill läsa Guds ord. tout le monde est debout Alla ställer sig upp. parce que c'est la parole. För det är ordet det Mais le handlar om. reste, je n'aime pas. Men resten gillar jag inte med dem. Ok, Okej. tu peux lire, ma soeur. Jag läser Hagge J'ai besoin encore d'un lecteur en kapitel français. 1, vers 1 till 11. Oui? Oui, viens, viens. Viens, mon frère. Viens vite. Kom fram. Il me reste 15 minutes. Il faut lire vite. Snabbt. Ouais. Lui, hur måste jag traducera? Oui. Non, oui, toi tu commences. Okej, Oui. jag börjar då. Mhm. I kung Tarjaves andra regeringsår, i 6:e månaden, på första dagen i månaden, kom Herrens ord genom profeten Hagge till Serubabel, Seltiens son, ståthållare i Juda, och till överprästen Josua, Josadaks son. Han sa det. Så säger Herren Sebaot. Detta folk säger, tiden har inte kommit, tiden att återbygga upp Herrens hus. Och Herrens ord kom genom profeten Hagge. Han sa det. Är det då tid för er att själva bo i Panelade hus, medan detta hus ligger i ruiner? Så säger nu Herren Sebaot. Lägg märke till hur det går för er. Ni sår mycket men skördar litet. Ni äter men blir inte mätta. Ni dricker men släcker inte törsten. Ni klär er men blir inte varma. Den som får inkomst har hål i börsen. Så säger Herren Sebaot. Lägg märke till hur det går för er. Gå upp till bergen, hämta trävirke och bygg upp mitt hus. Så ska jag glädja mig över det och visa min härlighet, säger Herren. Ni väntade mycket, men se, det blev litet. Och när ni förde det hem, så blåste jag bort det. Varför, säger Herren Sebaot? Därför att mitt hus ligger i ruiner, medan ni har bråttom var och en med sitt eget hus. Därför har himlen över er hållit tillbaka sitt dag, och jorden har hållit tillbaka sin gröda. Jag har kallat på torka att komma över landet och över bergen, över säden, vinet och oljan, över det som jord alstrar, över människor och djur och över hela era änders arbete. Amen. Chapitre 1, verset 11. La seconde année du roi Darius, le premier jour du 6e mois, la parole de l'Éternel fut dressée à Agé. La parole de Dieu, c'était Dieu qui fut adressé à Agé. Le prophète à Zorobabel, Voilà. fils de Shealtiel, Oh, gouverneur de Juda, voilà. et à Josué, fils de Jotzadak, le souverain sacrificateur, Le souverain sacrificateur. en ces mots. Ainsi parle l'Éternel des armées. Parle l'Éternel des armées. Ce peuple dit, le temps n'est pas venu, le temps de rebâtir la maison de l'Éternel. C'est pourquoi la parole de l'Éternel leur fut adressée par Agé, le prophète, en ces mots. Est-ce le temps pour vous d'habiter vos demeures lambrissées, quand cette maison est détruite? Ainsi parle maintenant l'Éternel des armées. Considérez attentivement vos voies. Vous semez beaucoup et vous recueillez peu. Vous mangez et vous n'êtes pas rassasiés. Vous buvez et vous n'êtes point désaltérés. Vous êtes vêtus et vous n'avez pas chaud. Le salaire de celui qui est à gage tombe dans un sac percé. Ainsi parle l'Éternel des armées. Considérez attentivement vos voies. Montez sur la montagne, apportez du bois et bâtissez la maison. Han säger gå upp på bergen. Montez sur la Soyez en montagne, apportez du bois Hämta trävirke. et bâtissez la maison. La maison. Bygg upp mitt hus. Sur la montagne, På berget. avec du bois, Med trä. pour bâtir la maison. För att bygga hus.
Okej? J'en aurai de la joie et je serai glorifié Lyssna nu. Så ska jag glädja mig över det. et je serai glorifié, Och det ska visa min härlighet, dit l'Éternel. säger Herren. Vous comptiez sur beaucoup, Ni väntar er mycket. Vänta nu, hör nu. vous comptiez beaucoup et voici, vous avez eu peu. Men se, det blev litet. Vous l'avez rentré chez vous, mais j'ai soufflé dessus. Hör nu. I vers 9. Och jag blåste. Vous avez eu beaucoup, Ni har fått mycket, mais moi, Dieu, men jag, Gud, je soufflais. jag har blåst på det. Pas le diable, Inte djävulen, Dieu. Gud själv. Voilà. Okej, Pourquoi se. Varför då? Pourquoi? Écoutez, pourquoi? Hör, varför? dit l'Éternel des armées. À cause de ma maison qui est détruite, Det är för att mitt hus står i ruiner. tandis que vous vous empressez chacun pour sa maison. C'est pourquoi les cieux vous ont refusé la rosée et la terre a refusé ses produits. J'ai appelé la sécheresse sur le pays, sur les montagnes, sur le blé, sur le mou, sur l'huile, sur ce que la terre peut rapporter, sur les hommes et sur les bêtes, et sur tout le travail des mains. Amen. Acclamons la parole de Vi Dieu. klappar för ordet. Alléluia. J'ai seulement 15 minutes. Jag har bara 15 minuter på mig. Maintenant, il me reste 10 minutes. Nu är det 10 kvar. Mais je dois vous parler. Men jag måste tala till er. Vous savez, Ni vet, il y a un problème dans la vie d'un homme de det Dieu. finns en problem i en gudsmans liv. Lorsque il a un dépôt När han har ett où il doit förvar, considérer ett förråd där han måste bestämma ou sélectionner eller utvälja tout ce qu'il doit dire. allt som man måste säga. Tout ce qu'il doit dire. Allt som man måste säga. Qu'est-ce que je dois leur dire maintenant? Vad är det jag ska säga till dem nu? Quels sont les mots? Vilka ord? Ô Saint-Esprit, aide-moi. Heligande, hjälp mig. Parce que j'ai besoin que vous puissiez recevoir För beaucoup. jag vill att ni ska få mycket. Parce qu'il y en a beaucoup. För det finns så mycket. Mais écoute-moi, Amen. Men lyssna på mig nu. je serai simple. Jag ska vara enkel. Sois attentif. Var uppmärksam. La Bible parle de Agé. Bibeln talar om Hagge. C'est l'Éternel qui est venu parler à Agé. Det är Herren som kom och uppenbarar sig för Hagge. Vous savez, Agé, c'est l'un des prophètes Vet, Hagge är en av de profeterna qui sont sortis de la déportation som kom från uttåget. de la Babylone. Ja, när de gick ut från Babylon. Et c'est l'un des prophètes que Dieu a envoyé pour la reconstruction du temple. Och det är en av profeterna som Gud sände för att man skulle återuppbygga tempel. Et la Bible déclare, Och Bibeln deklarerar Agé Hagge, avait plusieurs missions. han hade flera uppdrag. Et l'une de ces missions, Och ett av uppdraget, c'était de reprocher le peuple d'Israël det var att säga åt Israels folk et de les encourager. och att uppmuntra dem. Et parmi la lecture de Agé, Och bland Hagges läsning, vous voyez plus Agé venir blâmer. man såg mycket att Hagge kom oftast och skällde ut. Pourquoi vous faites ça? Varför gör ni så här? Et les encourager. Och så uppmuntrade de också. Écoutez, avancez. Okej, lyssna nu, gå Ne vous framåt. lassez pas. Tröttna inte. Allez-y. Kom igen, gå framåt. Agé, Hagge, c'est l'église. det är församlingen. Non, c'est les leaders Nej, det är ledaren de cette époque. av den tiden. Den Je le tidens considère comme epok. ça. Så ser jag på honom. Car les hommes de Dieu de cette époque Guds män på den tiden, den epoken, ont un message déjà de Agé. de fick budskap från Hagge. Je fasse ces histoires-là. Jag suddar bort det. Je vais aller droit au but. Jag ska gå rakt på sak. La Bible dit Bibeln säger, il y avait des situations det fanns situationer qui amenaient le peuple de Dieu som förde Guds folk à se retrouver dans la médiocrité. till att befinna sig i Et cette svårigheter. médiocrité, Och den här svårigheterna, il s'est posé des questions. de ställer sig frågor. Et la médiocrité dans la santé, Och det var svårigheter vad gäller hälsan, dans le finance, i finans, dans leur famille, i deras familjer, dans leur mariage. i deras äktenskap. La Bible dit Bibeln säger, ils n'arrivaient pas à évoluer. de lyckades inte gå framåt. Donc à chaque fois qu'ils avaient des projets Varje gång d'aller de plus hade loin, de projekt faire des grandes Att choses, gå ännu längre fram och göra stora saker, et ça s'est détruisé. men det förstördes hela tiden. Je ne sais qu'est-ce que tu es en train de vivre Jag aujourd'hui. vet inte vad det du upplever och går Ta igenom idag. vie, je ne sais où est-ce qu'elle Ditt liv est känner jag inte engouffrée. till vad den är täckt av. Vous savez, des fois, Ni tu vet sens
c'est comme si Vi on känner est en som train att, d'être engouffré dans une någon boîte. håller på att typ kväva dig i en Tu burk. cherches de t'en sortir, tu Du n'arrives försöker pas. ta dig ur det, men du lyckas inte. Et la Bible dit, Och Bibeln säger, écoutez-moi, hör på mig. non, la Bible ne parle pas des païens. Bibeln talar inte om de otroende. Là, il est en train de parler à l'église. Här han talar till församlingen. Qu'est-ce qui se passe dans Vad är vous? det som händer med er? L'église, qu'est-ce qui se passe dans Församling, vous? vad är det som händer med er? C'est dans l'église aujourd'hui qu'on trouve plus des célibats. Det är i församlingen som man hittar många celibat idag. C'est dans Många som l'église lever i aujourd'hui qu'on celibat. trouve plus de malheureux. Det är i församlingen som man hittar så många som är olyckliga idag. Laissez-moi vous dire, Låt mig säga till er, je vis dans l'église. jag lever i församlingen. J'ai passé la moitié, je Jag peux har dire les trois tillbringat quarts de ma vie dans l'église. Kanske en tredjedel av mitt liv i Les församlingen. trois quarts de mon existence est dans l'église. En tredjedel av mitt liv är i Je l'ai donné à församlingen. Dieu. Jag har gett det till Je vis Gud. comment l'église Jag har sett i församlingen, est en train de souffrir, håller på att gå igenom lida. comment les âmes sont en train de pleurer. Hur själen håller på att gråta. Qu'est-ce qu'ils pleurent? Vad är det de gråter? Leur vie, De gråter om sina Leur liv, famille. om sina familjer, leurs enfants, om sina barn, leur mari. om sina Surtout leurs makar. maris. Speciellt deras makar. Surtout leurs maris. Speciellt deras makar. Non, surtout leurs maris. Speciellt deras Non, makar. surtout leurs maris. Speciellt deras makar. Pasteur, Pastor, cet homme, c'est un démon. åh, Non, ma den är sœur. mannen, han är en demon. Nej, min syster, Non. säger jag. Nej. Non, calme-toi, Nej, ta calme-toi. det lugnt, ta det Celui lugnt que nu. tu appelles démon, c'est mon fils spirituel. Arrête, Det arrête. du säger demonen, det är min andliga son. Säg inte så. Il n'a pas de cœur. Han har inget Si quelqu'un avait hjärta. même le cœur, je crois qu'on a pris une pierre, on a arraché, Om någon hade ett on hjärta, a mis de tog dans ut son hans cœur hjärta, de une tog sten pierre. och de ersatte i hans hjärta. Wow. Les hommes. Åh, männen. Parce que moi, je suis pasteur. För att jag är pastor, Dites amen avec moi. säg amen med mig. Voilà, Ja, se. une grande souffrance, De gick igenom svårigheter. des grands pleurs. Stora Mais la gråtstunder. Bible dit, Bibeln säger, tous ces pleurs, alla deras gråt, c'est parce que la maison de Dieu, vous l'avez abandonnée. det är för att ni har lämnat Guds hus. C'est pas que vous ne venez plus à la maison Det är de inte Dieu. att ni inte kommer längre till Guds hus. Vous venez dans la maison de Ni Dieu, kommer till Guds hus, vous la détruisez. men ni förstör det. Vous n'amenez pas votre part de construction. Ni tar inte med er del för att bygga upp. Dieu a besoin que tu viennes pour construire. Gud vill att du ska komma för att bygga. Amen. Mais comment nous pouvons construire Men hur l'église? ska vi kunna bygga församlingen? C'est d'abord par nos prières. Det är först genom våra bön. Non, Amen. dis d'abord amen que Säg j'avance. amen, säg amen. Dis d'abord un bon amen que Säg j'avance. amen, säg en ordentlig amen. Je sais que vous aimez beaucoup la Jag prophétie. vet att ni gillar mycket profetian. Je sais. Jag vet. Je sens cela. Jag känner det. Moi, je sais sentir là où on aime la prophétie. Jag kan känna när det är bland folk som gillar profetia. Alléluia. Amen. C'est normal parce que vous êtes des hommes de prière. Det är normalt för att ni är män och Un homme kvinnor de av prière bön. qui n'aime pas la prophétie, il faut bien le En regarder. person av bön som inte gillar Il est profetia, suspect. titta närmare på personen. Alléluia. Amen. Quelque part là, Någonstans där, vous avez abandonné la maison de Dieu. ni har lämnat Guds hus. Vous n'apportez plus vos prières. Ni bär inte det längre er bön. Tu t'es arrêté. Du har stannat Tu någonstans. courais bien, Du sprang bra, mais tu t'es arrêté. men du stannade någonstans. C'est pourquoi je vole même ce qui est entre toi. Därför jag skäller det du har i dina händer. La prière Bön pour la maison de Dieu, för Guds hus, ce n'est pas des fois les cris. det är inte alltid skrik. Ce sont les actions Det är handlingar que tu Amen. portes dans la maison de Dieu. som du bär med dig i Guds hus. Est-ce que vous Amen. êtes avec moi? Säg amen med mig. Quelle est l'action que tu portes dans la maison de Dieu? Vilken handling är det du tar med dig i Guds hus? Aïe, j'ai pas de temps. Och jag har inte tid. La maison de Dieu Guds hus a besoin de ta contribution. behöver ditt bidrag. La maison de Dieu Guds hus a besoin behöver de ton soutien, ditt stöd, ta dîme, din tionde, ton offrande. din offergåva. Amen. Vous savez, Men ni vet, j'ai un fils. jag har en son. Il prie beaucoup.
Han ber mycket. Il prie, il prie, il prie. Han ber, han ber, han ber, han ber. Mais lorsque je le regarde, Men när jag ser på honom, je lui dis, jag brukar säga till honom, il manque quelque chose dans toi. det saknas något i dig. Tu ne donnes pas ta dîme. Du ger inte din tionde. Je lui dis clairement, Jag säger till honom öppet. tu pries, Du ber, mais tu ne donnes pas ta dîme. men du ger inte din tionde. La maison de Dieu est détruite. Guds hus står i ruiner. Eller Il y a des ligger i ruiner. prières Det finns bön qui ne demandent pas de crier, som inte kräver att man ska qui skrika eller demandent tala ta högt. fidélité Det frågar bara efter din trofasthet dans de petites choses. i små saker. Amen. Tu jeûnes, Du fastar, ça va. det är bra. Mais ta dîme, tu le donnes, Men din tionde, ger du den? tu le donnes pas. Du ger inte den. Il ne croyait pas quand je lui disais ça. Jag trodde inte när jag sa till honom. Il faisait semblant. Han låtsades. Il avait l'argent entre ses mains, Han hade pengar i sina händer. de sommes d'argent entre ses mains. Han hade en hög summa pengar i händerna. En sortant de l'église, När han gick ut från kyrkan, il est arrivé à la maison, han kom hem, l'argent n'y était plus. pengarna försvann. On a soufflé dessus. Man blåste på det. Le lendemain, il est revenu. Dagen efter, han kom tillbaka. Il a trouvé l'enveloppe qui avait l'argent, Han hittade kuverten där det fanns pengar i. là. Där, Mais il precis. n'y avait plus d'argent. Men pengarna var borta. On a soufflé dessus. Man blåste på dem. Parmi nous, Bland oss, il y a beaucoup de gens, det finns många, leur argent est soufflé. deras pengar är bortblåsta. Parce que ta part, tu ne l'amènes plus à l'église. För att din del, du för inte den längre till kyrkan. Écoutez-moi, Lyssna på sur la mig. prospérité matérielle financière, Gällande välgång, det materiella och det tu n'as finansiella. pas à prier. Du behöver inte ens be för att få Sois det. fidèle Förbli trofast. avec ta dîme. Var trofast med din Et tionde. vous verrez si je n'ouvre pas les Och du écluses des ska cieux. se om inte jag öppnar himlens portar. L'église dort. Församlingen Les sover. hommes meurent. Ja, människor dör. Pourquoi? Parce qu'on est dans l'église pour prier, Varför? afin För que att Dieu vi är nous församlingen apporte för la att be, bénédiction. för att Gud ska föra med sig La välsignelse till oss. bénédiction n'est pas dans la prière, Välsignelsen finns inte i c'est dans bön. la sémence. Det finns i att C'est så. en donnant, Det är genom att ge. en étant fidèle avec nos När man dîmes et är nos trofast offrandes. med våra tionde och våra Tu offergåvor. as la bénédiction. Då får du välsignelsen. Et notre prière, c'est quoi? Och vår bön, vad är den? C'est les âmes de Dieu. Det är Guds själar. Que les âmes Amen. soient sauvées. Att själarna ska bli Que les âmes räddade. viennent dans l'église. Att själarna ska komma till församlingen. Qu'est-ce qui détruit la prière? Vad är det som förstör bönen? C'est la vision. Det är visionen. Notre vision Vår vision, est obscurcie. den är i mörkret. Den är förmörkad. Les diables, Djävulen, pour frapper l'église, för att slå församlingen, ils volent la vision. han stjäl församlingens vision. Nous n'arrivons plus à bâtir l'église Vi kan inte längre bygga kyrkan. parce que notre vision För att vår vision, est fermée. den är stängd. Tu n'arrives plus à bâtir ta famille Du kan inte längre bygga din familj. parce que la vision de För ta att famille est fermée. visionen av din familj, den är stängd. Le diable l'a volé. Djävulen har stjält det, stulit det. La Bible déclare, Bibeln les deklarerar, disciples, lärjungarna, lorsque Jésus-Christ est mort, när Jesus Kristus dog, la première chose que le den diable a fait, första som djävulen gjorde, il a volé la vision. han stjälde deras vision. C'est dans la vision où il y a l'accomplissement de la réjouissance de Dieu. Det finns i visionen som det finns förverkligande av det som gläder Gud. Lorsque la vision När vit, visionen toi tu existes. är levande, då existerar du. Mais lorsque la vision ne vit pas, Men när visionen inte ton lever, existence est perdue. din existens också, den är liksom borta. Den är förlorad. Dites un bon amen avec Säg moi. en ordentlig amen med mig. Je sais, les gens n'aiment pas lorsqu'on parle de la dîme. Jag vet att många gillar inte när man talar om tionde. On est arrivé, c'était vers Mons, vers la frontière de la France là. Vi Vers kom, Mons. det var Vermont som är liksom, granne till Frankrike. Eller vid gränsen till Frankrike. On est parti dans une famille. Vi gick in i en familj. J'ai dit, mon cher, viens, on va prier. Jag sa, min bror kom, vi ska be. Écoutez-moi, Hör på mig. la personne n'arrive plus Personen lyckades inte längre à bouger. röra sig. Il n'arrive plus Han kunde inte à marcher. längre gå. On a fait les opérations. Och man hade opererat honom.
Mais dès qu'il s'assoit, Men när så fort han sätter sig ner, il commence à sentir des douleurs sur son dos. han börjar känna smärtor i sin rygg. Est-ce que je peux parler? Kan jag tala? Amen. C'est là où je vais m'arrêter. Det är det jag vill stanna. C'est pour vous parler de la vision Det är för att tala till er om visionen qu'on perd pour l'Église. som man förlorar i kyrkan, eller för kyrkan. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dites Amen avec moi. Säg amen med mig. Alléluia. Amen. Écoutez-moi. Hör på mig. On commence à rouler. Vi började åka. On est arrivé. Vi kom. Je ne suis jamais arrivé dans cette maison. Jag har aldrig kommit till det huset tidigare. La famille m'attendait. Familjen väntade på mig. Pasteur, Pastor, entrez, entrez. kom in, kom in. Asseyez-vous. Sätt er ner. Une belle maison, Stort hus, vackert hus. bien arrangée. Jättefint fixat. Le papa était là, Pappan var där, la maman était là. mamman var där. Le monsieur souffrait. Mannen, han hade svårigheter, han On a lidde. commencé à prier. Och vi började be. Je dis au prophète, arrête. Jag sa till profeten, stoppa. C'est facile ici. Det är lätt här. On n'a pas à prier. Vi behöver inte be. Il y a un simple problème. Det finns bara ett enkelt problem. Cette femme Den här kvinnan, doit seulement pardonner son mari. hon behöver bara förlåta sin man. Est-ce que vous êtes avec moi? Är ni med mig? Följer ni vad jag säger? Je lui ai dit, Jag sa till honom, on n'a pas à prier. vi behöver inte ens be här. La vision. Visionen. Elle doit pardonner Hon behöver son förlåta mari. sin man. La femme a commencé à pleurer. Och kvinnan började gråta själv. Elle a pleuré d'une Hon manière impossible. grät Donc, ordentligt. la souffrance de cet homme Så den svårigheten som qui mannen gick n'arrivait pas à igenom, marcher, som inte ens kunde gå, qui n'arrivait plus à bouger, som kunde inte längre röra sig, c'était dans le cœur de cette femme. det fanns i den här kvinnans hjärta. Dites Amen avec moi. Säg med mig amen. Ah, on m'a dit d'arrêter. Man har sagt till mig att avsluta. Ah. Voilà. Okej. C'est difficile de vous enseigner sur la prière. Det är svårt att undervisa er gällande bön. Parce que vous savez, För ni vet, il y a beaucoup. det finns så mycket. Mais je ne peux pas dire en deux mots. Je dois Jag vous kan inte säga det bara amener vid sur... 2 ord. Jag behöver till tid. L'homme a demandé pardon. Mannen bad om förlåtelse. Il a demandé pardon. Han bad om Pardonne-moi. förlåtelse till kvinnan. Pardon mig, eller förlåt mig. On a prié, Vi bad, on est rentré. vi gick hem, vi åkte Je lui ai hem. dit ceci. Jag sa till honom, Ce qu'on a fait, det vi har gjort, tu vas le voir la nuit. du ska se det under natten. Parce que toi, För du tu ne l'as pas vu. har inte sett det. Et la nuit, Och natten kom, le lendemain, il est venu à l'église dagen avec sa efter femme. han kom till Je lui ai församlingen posé la med sin question, fru. qu'est-ce que tu as vu? Jag frågade honom, vad är det du såg? Il a dit, je vu, j'étais dans une grande cellule, non, un petit prison, une petite prison. Han sa att jag såg en bild att jag var i ett litet fängelse. Ouais, il était dans la prison Han var i fängelse. où il y avait des barres de cellules. Det fanns olika celler. Alléluia. Amen. Je vis ma femme venir. Jag såg min fru komma. Elle a ouvert une petite porte. Hon öppnade en liten dörr. Elle a dit, je suis venu te chercher. Hon sa till mig, jag har kommit för att hämta ut Tu dig. dois sortir d'ici. Du måste gå ut härifrån. Alléluia. Amen. Amen. Il m'a dit, Han sa till mig, pasteur, je n'arrivais pas à pastor, sortir. jag kunde inte Je komma dis, je ut. suis gros, je suis grand. Jag sa, jag är så stor. Mais ma femme a dit, tu vas arriver. Men min fru sa till mig, du ska lyckas komma ut. Elle m'a tenu entre les mains. Hon tog min hand Elle m'a amené och hon gick med mig. et on est sorti. Och vi kom ut. Et c'était la guérison. Och det var helandet. Amen. La vision. Visionen. Tu as perdu la vision de ta Du har famille. förlorat vision av din familj. La maison de Dieu Guds hus est liée à ta famille. är kopplat till din familj.
plus tu Amen. détruis ta famille, Ju mer du förstör din familj, plus tu détruis la maison de Dieu. ju mer du förstör Guds hus. Est-ce que vous êtes avec moi? Är ni med mig? Que Dieu vous bénisse. Amen. Gud välsigna er. Nous allons retenir ceci, Vi ska komma ihåg detta, parce que j'ai beaucoup parlé. för att jag har talat mycket. La première chose que je dis, Den första jag har sagt, c'est la maison de Dieu qui est en train d'être détruite. att Guds hus håller på att förstöras. Et comment nous pouvons construire la maison de Dieu? Och hur vi kan återbygga Guds C'est dans la hus, prière. det är genom bön. Mais il y a des prières Men det finns bön qui ne nécessitent pas de parler. som inte kräver att man ska tala ens. Nos actions, Våra handlingar, nos offrandes, våra offergåvor, nos actions de grâce. våra tiondelar, Notre fidélité, vår trofasthet, c'est une prière. det är också ett sätt att be. Nos offrandes, Offergåva, c'est une prière. det är en bön också. Deuxième chose, Den andra är, je dis ceci, jag säger så la här, maison de Dieu Guds hus est en train d'être détruite håller på att à förstöras cause de la vision. på grund av Le visionen. diable vole la vision. Djävulen har stulit visionen. Et la maison de Dieu, Och Guds hus, ce n'est pas seulement ça. det är inte bara det här som C'est vi notre ser. cœur, Det är våra hjärtan, c'est notre famille, det är vår familj, c'est ton travail. det är ditt arbete. C'est là où je m'arrête vraiment. Det är det jag stannar för idag. Recevez cela. Vi välsignar er. Amen. Amen. La maison de Dieu désire la vision. Guds hus behöver vision. Tack, Pastor Pedro. Merci, pastor Pedro. Merci pour la prédication. Tack för ordet. Et nous avons besoin d'ouvrir nos visions. Vi behöver öppna en gång Et våra que Dieu visioner. nous soutienne et que Dieu nous Och Gud aide. stödja oss. i Amen. det. Amen. Tack Jesus Christus. Merci Jésus-Christ. Seigneur, je bénis ton nom car tu es Herre, puissant pour le välsigna ditt véritable namn. Dieu. Agis dans nos vies et ouvre-nous la vision. Verka i våra liv och öppna våra Bénis nos visioner. familles éternellement, Dieu. Välsigna våra Et familj bénis nos vies. riktligen. Accorde ta Far, grâce et de välsigna ton våra liv amour. genom din nåd. Au nom de I Jésus. Jesu Kristi namn. Amen. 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 Tack Jesus Kristus. Kan du Merci, ge en stor Jésus. applåd i Jesu namn? Applaudissez pour Jésus. Tusen tack. Christian, kan du komma fram? Christian, tu Amen. peux venir devant? Vi ger dig ord snart. Vill du Christian dela parole? är föreståndare i vår församling. Christian, c'est lui qui est le chef. Han är pastor föreståndare i den Il est församlingen. le premier pasteur ici dans cette église. Och Christian, han är en bra motivatör. Christian, il est un bon motivateur. Och han har en gåva Il a un don att liksom pusha människor, liksom uppmuntra och pusha. Och jag märkte att han har ett liksom gåva att pusha människor. Il a un don pour, comment dire, soutenir, pousser les gens de l'avance, Han ser vad du har. encourager. Han ser vad du har Il voit ce que tu as en toi och uppmuntrar dig i et den il gåvan du har. t'encourage d'aller de l'avant. Och sina ord uppmuntrar mig Et ses paroles m'encouragent souvent och jag älskar mycket honom et je l'aime vraiment och hans familj. et toute sa Och famille. han ska tala idag. Et lui, il va parler aujourd'hui. Vi skulle äta klockan 17:00. On devait manger à 17h, Men vi gör sådär. mais nous Kanske allons vi tar faire den, ceci. vi ska kanske 10 minuter efter. On va peut-être commencer à manger vers 17h10. On va. Eller 15. Men Så peut-être känn dig 17h15. fri. Amen. Gud Sens-toi välsigne er. libre. Dieu te bénisse. Tack så mycket. Merci beaucoup. Idag har Jesus har fått många applåder. Aujourd'hui, Jésus a reçu beaucoup d'acclamations. Men nu tänkte jag att vi ska ge en stor applåd till 3 andra personer. Mais je veux aussi que nous applaudissions pour 3 autres personnes. Jag predikar en gång. Moi, j'ai prêché une fois. Hur många gånger predikar du idag? Combien de fois que toi, tu as prêché aujourd'hui? Jag tycker det är värd en applåd för tolk. Je prie on acclame pour l'interprète. Och sen också Jag vill så vill också jag ge en applåd till Junior.
Je veux aussi qu'on puisse applaudir pour Junior, notre frère Junior. Han har fixat med lovsång och musik och Il a lagt många planifié la timmar på att louange et hjälpa. les cantiques et tout, la musique. Och så vill jag också ge en stor applåd till Celebre. Je veux aussi donner un applaudissement pour le pasteur célèbre. Jag är pastor i den här kyrkan Je suis pasteur dans cette église. och då tror jag ni förstår att jag är glad att Celebre finns här i vår kyrka. Jag är mycket glad för det. Oh, j'espère que vous comprenez que je suis content que j'ai le pasteur Benoît ici dans notre église. Men jag skulle vilja gå tillbaka till en 10-15 år i Et tiden. j'aimerais reculer 10 à 15 ans passés. Jag var pastor i en annan kyrka J'étais pasteur dans une autre église. och idag ska jag prata om bön. Et aujourd'hui, moi, je vais parler de la prière. Men hur många gånger har du bett en bön Mais combien de fois tu as prié une prière, tu as fait une prière, men du får inget svar? et tu ne reçois pas de réponse? Kan du räcka upp handen om du känner igen dig? Tu peux élever ta main si c'est déjà arrivé. Har du bett om helande Tu as demandé la guérison, men du har inte fått svar? mais tu n'as pas reçu de réponse. Är det någon som känner igen sig? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui reconnaît ça? Det här hände hela tiden i Bibeln också. Ça se passait aussi plusieurs fois dans la Bible. Och vi kan se hur Jesus försöker hjälpa folk Et nous pouvons voir comment Jésus essayait d'aider les gens, att få sitt bönesvar. aux gens de recevoir leur réponse à leur prière. Det kommer människor till Jesus hela tiden Les gens venaient vers Jésus tout le temps. och han kan hjälpa dem. Et lui, il pouvait leur aider. Men han försöker hjälpa dem till att få sitt svar. Ils essayaient de leur aider à recevoir leur réponse. Och idag, precis som Celebre sa, Aujourd'hui aussi, comme le pasteur célèbre a dit, jag ska hjälpa dig att je få ditt vais svar. t'aider aussi à recevoir toi ta réponse à ta prière. Så jag vet att Amen. ni säkert vill äta mat nu. Je sais que peut-être vous pensez à la nourriture, vous voulez manger maintenant. Men det här budskapet har jag fått på mitt hjärta idag. Mais ce message, je l'ai reçu dans mon cœur aujourd'hui. Och jag vill kunna hjälpa dig att få ditt svar Et je veux t'aider à toi aussi de recevoir la réponse à tes prières. Amen. innan vi äter mat. Avant que nous mangeons. För 15 år sedan var jag pastor i en annan kyrka. 15 ans passés, j'étais pasteur dans une autre église. Det var ett möte så här. C'était aussi un culte comme ça, comme ceci. Det var fantastisk lovsång. C'était des louanges fantastiques. Och så kommer det fram en ung kvinna. Et une jeune femme est venue. Hon är 15 år. Elle a 15 ans. Och hon vill ha förbön. Et elle veut qu'on prie pour elle. Hon ser ledsen ut. Elle apparaît triste. Och jag frågar, vad vill du att jag ska be för? Je lui ai demandé, qu'est-ce que tu veux que je prie pour toi? Hon säger, jag har ont i magen. Elle dit que j'ai mal au ventre. Hon är sjuk. Elle est malade. Hon går på tabletter, Elle medicin. prenait des comprimés. Hon har fel på knäna. Elle avait mal en ses genoux. Hon mår dåligt. Et elle ne se sentait pas bien, en général. Så jag säger, okej, vi ska be för dig. J'ai dit, OK, on va prier pour toi. Så jag lägger min hand på henne Je mets ma main sur elle och jag ber. et je prie pour elle. Jesus ska bota dig. Jésus va te guérir. En kort bön. Seulement une prière courte. Säg amen. Dis Amen. Ni behöver inte säga amen. Non, vous pouvez pas. Je l'avais demandé de Jag är dire en Amen. svensk pastor, det är lugnt. Ni, Je suis un pasteur suédois, moi. Ça fait rien. ni kan slappna av. Vous pouvez vous sentir à l'aise. Jag säger amen Et elle dit, j'ai dit Amen. och hon går därifrån. Elle aussi, elle part de l'endroit. Hon är fortfarande ledsen. On va fortfarande ledsen. Ja. Elle était toujours triste. Och jag tycker det är konstigt. Någonting är fel. Je trouvais que c'était bizarre de dire quelque chose qui ne va pas. Jag känner i mitt hjärta att Je Gud sens- vill någonting mer. C'est dans mon cœur que Dieu veut quelque chose d'autre. Så jag säger stopp, kom tillbaka. Je lui ai dit, arrête-toi, reviens ici. Och så sätt dig här, säger jag till henne. Et Du kan assieds-toi. stå upp, det är lugnt. Jag Tu säger peux te till tenir henne, sitt här, debout. vi ska Je lui ai prata. demandé de s'asseoir. Elle s'est assise. Och jag frågar henne, Je t'ai demandé, Maria, Maria, tror du att Jesus kan göra dig frisk? est-ce que tu crois que Jésus peut te guérir? Och hon tittar på mig. Et elle me regarde. Och så händer någonting i hennes ögon. Il y a quelque chose qui se passe dans ses yeux. Hon tänker Elle est en train de réfléchir. och sen hon börjar le. Et puis elle commence à sourire. Och så säger hon, ja, Et puis elle dit, kanske. Ja. peut-être. Och så peut-être. säger jag, Maria, Je l'ai encore dit, Maria, ska vi be igen? on va encore prier une deuxième fois. Ja, det ska vi. Elle a dit, OK, on prie.
Så jag lägger min hand på hennes axel. Je mets encore ma main sur son épaule. Jag ber en jättekort bön till Je Jesus. prie une prière courte. Jesus, kan du göra henne frisk? Jésus peut te guérir. Amen. Amen. Och sen ställer hon sig upp Elle se tient debout och känner, et elles sent det är borta. que la douleur est partie. Och sen Après, så går hon bort till sina kompisar. elle est partie envers ses amis. Ett gäng på 10-20 ungdomar. Il y avait un groupe de jeunes, il y avait à peu près 20 personnes. Och så ser jag, tittar på henne där borta när hon går bort till dem. Hon skrattar Et och moi, hon je la ler voyais de distance quand elle partait vers ses amis. Et ils sont en train de rigoler, de rire. och berättar att Jesus Et- har botat mig. Et elle leur a raconté, Jésus m'a guéri. Och sen börjar hon hoppa. Après, elle a commencé à sauter. Jag ser hon hoppar mitt bland Je folk. vois comment elle est en train de sauter parmi les gens. Jesus hade botat hennes knän också. Och Jésus avait aussi guéri son genou. Amen. Och jag kände henne sen tidigare. Jag visste, hon var med i kyrkan. Je la connaissais dès l'auparavant, je l'avais vue à l'église. Så hon fortsatte gå till kyrkan och jag visste Après ça, elle a continué aussi à aller à l'église. hon var helt helad. Elle était totalement guérie ce jour-là. Hon kunde sluta med medicinen, allting. Elle avait cessé de prendre les médicaments. Amen. Men vad är det som gör att man får sitt svar från Gud? Mais qu'est-ce qui fait qu'une personne peut recevoir sa réponse de la prière? Varför blev Maria helad? Pourquoi Maria a été guérie ce jour-là? On trouve det. Är det någon som vet? Quelqu'un qui sait? Hon fick tro. Jag tror. Elle a cru en ça, sa foi. Ibland så måste vi ta ett steg i tro. Parfois, vous avez besoin de prendre un pas vers la foi. Gud lägger någonting på ditt hjärta, Dieu met quelque chose dans ton cœur, en längtan efter någonting, un désir après quelque chose, kanske en vision du ska peut-être une göra, vision de ce que tu dois faire, kanske en kallelse i ditt peut-être un liv. appel dans ta vie, Du kanske ska bli pastor. peut-être il t'appelle à devenir un pasteur, Du kanske ska hjälpa asylsökande. peut-être que tu dois aider des demandeurs d'asile. Gud kanske lägger på ditt hjärta Dieu met dans ton cœur peut-être que toi, missbrukare, alkoholister. aider les gens qui prennent beaucoup d'alcool, les Gud alcoolistes. Gud lägger på ditt hjärta, du ska hjälpa dem. Dieu met dans ton cœur peut-être que toi tu dois leur aider. Du kanske har ett problem som är på ditt hjärta. Peut-être que tu as un problème qui est dans ton cœur, Eller en sjukdom. peut-être une maladie. Vad det än är som finns i ditt hjärta N'importe ce que c'est que tu as dans ton cœur, så har Gud lagt det där. Dieu a mis ça là. Och du kommer till Gud med det som Gud har lagt i ditt Et hjärta. tu viens envers Dieu avec ce que lui il a mis dans ton cœur. Och sen vill han hjälpa dig Et lui il veut t'aider. att ta ett steg i tro. Prendre un pas vers la foi. Amen. Så att du kan få din välsignelse. Afin que tu reçoives ta bénédiction. Låt mig ta några exempel. Je vais prendre quelques exemples. När Jesus kommer till synagogan, Quand Jésus venait à la synagogue, då är en man med en förtvinad hand. cet homme-là qui avait la lèpre au bras, Den är fast, för det är någonting fel. il y avait quelque chose qui était passé, ça ne fonctionnait pas, la main. Vet ni vad jag menar? Vous reconnaissez l'histoire là? Ja. Vad säger Jesus till mannen med en förtvinad Qu'est-ce hand? que Jésus dit à cet homme-là qui a la lèpre au bras? Någon som vet vad Jesus säger? Va? Ja. Roger har rätt. Sträck ut handen, säger Jesus. Jésus lui demande de tenir son bras devant. Vad är det enda som han inte kan göra? Et qu'est-ce que cet homme-là ne pouvait pas faire avec son bras? Han kan inte sträcka ut handen. Il ne peut pas le tenir devant. Vad säger Jesus? Qu'est-ce que Jésus lui demande de faire? Sträck ut handen. Är ni med? Tire ta main vers le devant. Jag tror Jesus försöker hjälpa han Je crois que Jésus essaie d'aider cet homme-là, att få tro. de recevoir la foi. Amen. Och när han gör det som han inte kan, Et quand cet homme-là fait ce qu'il ne peut pas faire, därför att Gud har sagt det till parce honom, que Dieu lui demande de le faire, vad händer? qu'est-ce qui se passe alors? Han blir helad. Il est guéri. Ska vi ta ett till exempel? Amen. Un autre exemple. Det kommer en lam man till kyrkan. Il y avait un homme handicap qui est venu à l'église. Han kom Un homme inte själv. paralytique. Il n'est pas venu seul.
Men hans vänner tog honom till kyrkan. Mais ses amis l'ont amené vers l'église. De öppnade taket Ils ont ouvert le toit och lyfte ner honom. Känner ni till den? et ils l'ont fait descendre. Vous reconnaissez cette histoire-là? Till synagogan. Dans la synagogue aussi. Vad kan han inte göra? Qu'est-ce que cet homme ne peut pas faire? Han kan inte stå upp. Il ne peut pas se tenir debout. Det är omöjligt. C'est impossible. Vad säger Jesus? Qu'est-ce que Jésus lui demande de faire? Stå upp. Tiens-toi debout, Förstår ni? lève-toi et marche. Vad Comprenez? händer Qu'est-ce qui se passe när han alors? lyssnar på Jesus? Il écoute à Jésus Han blir helad. et il reçoit sa guérison. Amen. Vad kan du inte göra? Qu'est-ce que toi, tu n'arrives pas à faire? Amen. Vad har Gud lagt på ditt hjärta Qu'est-ce que Dieu a mis dans ton cœur? som är omöjligt? Ce que toi, tu ressens est impossible. Tänk på det en sekund. Réfléchis un instant à ça. För många år sedan då la Gud på mitt hjärta Plusieurs années passées, Dieu a mis dans mon cœur att berätta om Jesus. de parler de Jésus. Men jag hade aldrig pratat inför människor. Mais j'avais jamais parlé devant les gens. Jag hade inga betyg från skolan. J'avais pas de diplômes de l'école, les bulletins de l'école. Jag hade inte växt upp i en kyrka. Je n'avais pas jamais grandi dans une église. Jag hade ingenting. J'avais rien du tout. Men Gud la på mitt hjärta, Mais Dieu a mis dans mon cœur jag ska berätta om Jesus. que je dois parler de Jésus. Låt mig ta ett exempel till. Je vais encore prendre un autre exemple. Ska vi gå till Markus? On va lire dans Marc. Jag tror det är Markus 7:31. Marc 3, chapitre 3, verset 31. Jag ska kolla. Är det 6? Jesus botar en dövstum. Marc 7. Jag har inte kapitlet i texten. Kapitel 7, vers 31. Jesus Marc botar en 7, dövstum. 31. Dieu guérit un homme qui est sourd. 31 till 37. Jag kan läsa De först. 31 à 37, je lis. Därefter lämnade Jesus Tyrus område och tog vägen över Sidon och gick sedan genom Dekapolis område till Galileiska sjön. Och man förde till honom en som var döv och nästan stum och bad att Jesus skulle lägga handen på honom. Ska vi läsa de två verserna? Kapitel 7, vers 31 och 32. Jag läser ordet i Jesu namn. Jésus quitta le territoire de Tyr et revint vers Sidon, vers la mer de Galilée, en traversant le pays de la Décapole. On lui amena un sourd qui avait de la difficulté à parler, et on le pria de lui imposer les mains. Hur ska Jesus hjälpa honom att få tro? Comment Jésus peut l'aider à recevoir la foi? Han kan inte höra, Il ne peut pas entendre, han kan inte prata. il ne peut pas parler. Hur ska Jesus hjälpa honom? Comment Jésus peut l'aider? Hur ska han förstå Comment il va comprendre att Gud vill hjälpa honom? que Dieu veut l'aider? Ska vi se hur Jesus gör? On va lire comment Jésus fait. Från vers 33. À partir du verset 33. Då tog Jesus honom åt sidan, bort från folket, stoppade fingrarna i hans öron, spottade och rörde vid hans tunga och såg upp mot himlen, suckade och sa Effata, det betyder öppna dig. Il le prit et à part loin de la foule, lui mit les doigts dans les oreilles et lui toucha la langue avec sa propre salive. Puis, levant les yeux au ciel, il soupira et dit, Ephata, c'est-à-dire ouvre-toi. Jag tror att Jesus försöker hjälpa honom att tro. Je crois que Jésus essaie d'aider cet homme-là à recevoir la foi. Jag tror att Jesus petar honom i öronen Il commence avec les oreilles för att visa, jag ska bota din hörsel. pour lui montrer que je vais guérir ton oreille. Och sen spottar Jesus Après, il crache
Och på Jesus tid så var spott förknippat med medicin. Et au temps de Jésus, quand il crachait comme ça, la salive, c'était comme une genre de médicament. Och så, då förstår mannen att, aha, medicin, Jesus ska göra någonting. Et Han l'homme ska hjälpa comprend, mig. ok, à travers la salive, c'est comme un médicament, Jésus va faire quelque chose. Och sen rör Jesus vid tungan på honom. Et puis Jésus touche sa langue Jag ska göra dig så att du kan prata igen. pour lui montrer que je vais faire que toi tu vas commencer à parler. Och sen tittar Jesus mot himlen. Jésus regarde vers les cieux, vers le ciel. Vem finns i himlen? Qui est dans les cieux? Jag tror Jesus visar honom, hjälper honom. Et Gud, Jésus essaie de le montrer. Regarde en haut, Dieu est Gud là. ska hjälpa dig. Dieu va t'aider. Och sen Amen. Après, så säger Jesus, Effata. Jésus dit, Ephata. Han försöker visa för han som är döv Il essaie de montrer à cette personne, à cet homme qui ne parle pas sur mieux, med hjälp av munnen. à travers la bouche. En del döva kan läsa läppar. Il y a des sourds qui peuvent au moins lire la langue, voir comment tu es en train de parler. Så att han förstår. Il Gud comprend à peu près ska öppna din tunga. que Dieu va ouvrir ta langue. Amen. Och jag Amen. tror att när Jesus hjälper honom Je crois que quand Jésus l'aide, så förstår han. il comprend. Och det skapas en liten tro i hans hjärta. Et ça crée une foi. Och han son kan cœur. ta emot sitt helande. Et alors il peut recevoir sa guérison totale. Amen. Amen. Och vi ska avsluta Et nous allons terminer. med att skicka den utmaningen till dig. Et je veux t'envoyer ce challenge, ce défi. Vad har Gud lagt på ditt hjärta? Qu'est-ce que Dieu a mis dans ton cœur? Vad är det som är omöjligt för dig? Qu'est-ce qui est impossible pour toi? Hur vill Gud utmana dig att ta ett steg till? Quelle façon Dieu veut te défier à prendre encore un pas de l'avant? Vem ska du hjälpa? Qui dois-tu aider? Hur ska du få ditt bönesvar? De quelle façon tu peux recevoir ton action, ta réponse à ta prière? Jag tror att Jesus här idag Je crois que Jésus ici aujourd'hui, vill hjälpa dig att få tro. il veut t'aider à recevoir la foi. Inte bara att be, Pas seulement prier, utan också ta emot det som Men Jesus ger dig när du ber. recevoir aussi ce que Jésus te donne quand tu pries. Och att våga Amen. gå på det. Ska Et vi oser croire avsluta? en ça. Vi ska avsluta med att be tillsammans. Nous allons terminer en priant ensemble. Nu vill jag att du öppnar ditt hjärta för Gud. Je veux que tu ouvres ton cœur à Dieu. Tänk på ditt bekymmer Pense à ton problème, à ton souci och ge det till Gud. et abandonne ça entre les mains de Dieu. Kanske han nu kommer att också utmana dig Lui aussi, peut-être maintenant, là, il va te défier. och visa vad du ska göra Il va te montrer ce que tu dois faire så att du ska få ditt svar som du längtar afin que efter. tu reçoives la réponse à ce que tu es en train de t'attendre. Jesus, vi tackar dig. Jésus, nous te bénissons. Vi tackar dig för att du hör vår bön. Nous disons merci parce que toi, tu écoutes nos prières. Vi tackar dig för att du hör vår bön nu. Nous disons merci parce que tu écoutes nos prières maintenant. Vi tackar dig för att du har ett svar åt oss. Nous disons merci parce que tu as une réponse à nous donner. Du älskar oss, Jesus. Tu nous aimes, Jésus. Du vill ge oss allt vi ber om. Tu veux nous donner tout ce que nous te demandons. Men ibland utmanar du oss Mais också. parfois, tu nous défies aussi. Hjälp oss nu, Jesus, och visa vad vi ska göra. Aide-nous, Jésus, et montre-nous ce que nous devons faire. Om det är någonting i vårt liv som är i vägen för S'il y a ett quelque helande, chose dans nos vies qui bloque la guérison, eller om vi inte tror på att du kan hela, peut-être que nous ne croyons pas que tu es capable de guérir. jag ber att du skapar tro i oss. Je prie que tu crées la foi dans nos cœurs. Hjälp oss att våga tro på att när du har sagt någonting så kommer du hjälpa Aide-nous à oss med det. croire que quand toi tu as dit quelque chose, ça va s'accomplir. Amen. Vi kan vara inför Jesus en liten stund. Oui, Om du vill, rester du dans la kan be, présence du kan de tala Dieu, i devant tungor. Dieu. Alléluia. Jesus. Heliga Ande, kom. Saint-Esprit, viens. Heliga Ande. Saint-Esprit. Heliga Ande. Ora mana shika sikara kana mana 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 kana shika.
Öppna ditt hjärta för Herren. Samma som Jesus sa till mannen som var döv, säger han till dig. La même chose que Jésus a dit à la personne qui était sourde, Öppna dig. ouvre-toi, Effatas. Ephata. Öppna ditt hjärta för Jesus. Ouvre ton cœur à Jésus. Jesus. It's all in nothing. It's all in nothing. It's all in nothing. It's all in nothing. I give myself away. Oh Lord, I give myself away. So you can use me. I give myself away. Oh Lord, I give myself away. So you can use me. I give myself away. Oh Lord, I give myself away. So you can use me. Men innan dess Avant cela, så vill jag be Mamma Eget komma je fram. veux demander Maman Eget de venir devant. Mamma Eget, Maman Eget, du är inte vem som helst. tu n'es pas n'importe qui. Du är gudstjänarinna. Tu es une servante de Dieu. Det vet vi och vi kan verkligen vittna om det. Nous le savons et nous le pouvons le Du témoigner. välsignar oss varje gång du är här på House of Prayer. Tu nous bénis chaque fois que tu es ici à House of Prayer. Vi vet att det är inte att sjunga, det är ingenting du gör. Nous savons que chanter, c'est pas seulement quelque chose que tu fais, Det är någonting du är. c'est quelque chose que tu es. Det är någonting som Gud har gjort dig till. C'est quelque chose que Dieu t'a appelé à être, à créer à être. Och vår önskan är att du ska bli mer välsignad. Et nous souhaitons que tu sois encore plus béni. Att du inte välsignar bara Härnösand och Stockholm, utan du ska välsigna hela Sverige. Nous voulons pas seulement que tu bénisses seulement Härnösand, Stockholm, mais toute la Suède. Och hela Europa. Et même toute l'Europe. Varför inte Asien? Pourquoi pas même en Asie? Varför inte Amerika? Pourquoi pas même en Amérique? Varför inte Afrika? Pourquoi pas en Afrique? Vi önskar det. Vi önskar det och ber att du ska gå så långt som Gud har tänkt att du ska Nous komma. te souhaitons d'avancer encore, d'arriver encore à d'autres dimensions. Och vi här inne, vi kan vara med och hjälpa till att det blir verkligt. Nous pouvons aussi t'aider que ça puisse se réaliser. Vi kan hjälpa henne. Nous pouvons l'aider. För att Gud har skapat dig och mig för att vi ska hjälpa varandra. Parce que Dieu a créé moi et toi afin que nous aidons les autres. Stötta varandra i bön. Nous puissions soutenir les autres dans la prière. Men också Mais aussi med andra medel. avec d'autres moyens. Mamma Eget har redan spelat in en skiva. Maman Eget, elle a déjà enregistré Den un CD. titeln är Den skapare, alltså Gud som har skapat allt. Le titre est Le Créateur, Dieu qui a tout créé. Den är på både franska och i lingala. Les chansons sont en français aussi en lingala. Men det som är viktigt, som jag vill notera här, Et ce qui est important, ce que je veux noter ici, det är att den här skivan är full av smörjelse. ce CD est vraiment plein d'onction. Även om du inte förstår lingala eller franska så kommer du bli välsignad. Du Même si kommer tu ne comprends känna pas igen lingala ou i den här français, sången. tu seras béni. Så den kan vi vara med och hjälpa och stötta henne genom att köpa det. Nous pouvons être là et la aider en achetant ce CD. Jag hoppas att de som de har tagit med sig tar slut, att de måste skicka mer via posten. J'espère que les CD que tu as menés ici, que ça puisse totalement finir et puis que tu envoies encore d'autres à la poste. Vill du veta mer, kontakta mig eller kontakta Mamma Eget. Si tu veux encore avoir plus d'éclaircissements, d'informations, contacte-moi ou bien Maman Eget. Men nu har jag pratat till nog. Maintenant, j'ai assez parlé. Nu är det mat. Maintenant, c'est la nourriture.